Eddie. Ja. Så du är där. Ja. Okej. Så rör vi. En. Två. Tre. Tillbaka. Dörr fram. Ett. Där har jag dörren. Ja. Handtaget där. Hur känns det? Bra. Då ska jag lära dig något. Vad kan du ta med dig från den här platsen du står på nu? Tänk. Ditåt. Det går av skatten. Ditåt i bilen. Framåt den här båten. Och... Kan du lukta någonting? Nej. Kan du höra någonting? Ja. Vad hör du för något? Småbussar som står och lyser. Men vad hör du för något? Det brusar. Ja. Använd av det sen. Helt rätt. Bra. Varsågod. Jag skulle säga att det är en gubbe som står och pratar. Det var det ju. Bra! Snyggt. Jag har granater kvar. Nära. Det är bra gissat. Ligger på öppen yta. Då behöver vi inte gå in längre. Vad är det för något? Bra. Så. Jag tar boken lite här. Se, kolla! Bra!